rubriken är så här. Så kan man spå med hjälp av en helt vanlig matsedel. En minut från nu. Matsedlar på borden ligger. Fromage, jag tänker. Här tycker faktiskt Kajsa. Ja, alltså för det första tycker jag att... Ja, av mina syskon, vi är 14 stycken, bor i en liten låda i Hammarbyhamnen som några arbetare. Alla här. Blir så gripna här. Ja. Men visst är det hemskt? Ja, verkligen. Ja, det är tragiskt. Jag tycker att... Min grannes diskmaskin hade runnit ner i trossbotten. Ah. Det var en liten jävla diskmaskin du. Eller också... Därför tåras mina ögon vid åsynen av Uppsala högar. En minut från nu. När tåget stannar vid Uppsala station och jag har precis åkt förbi dessa kullar, så tåras mina ögon därför att jag tänker på mamma som bodde i denna gamla stad. Hennes bröst såg precis ut som dessa små högar, eftersom hon var högbystad, som det heter. Hon var känd som den enda kvinnan. Det är ingen som vill trycka. Det var så spännande. Ja. Varför skulle hon det? Ja, glasklart. Ja. Pia Johansson, en poäng och 9 sekunder. Mamma Mupp, som hon kallades, för att Uppsala skulle vara med i namnet på något sätt. Hon dog en tragisk död. Ja, Hans. Förlåt, det här är inte en formell protest som det brukar heta. Nej. Men om nu ni vill ha med Uppsala i namnet, ja, varför döpte ni inte till Mamma Muppsala möjligtvis? Eller något annat med Uppsala i. Varför döper ni det till Mamma Mupp om ni nu vill ha med Uppsala i namnet? Ja, nu blir man nyfiken. Det är du, och jag ska berätta vidare. Ja. Man börjar tro att ni är lite småkorkade i släkten. Nej. Nej. Nej, det tror inte jag alls. Jo. Nej. Nej. Jo. Nej. Ja. Nej. Men det är bara en aning än så länge. Men låt henne fortsätta så tror jag vi får det bekräftat. Ja, ja, det tror inte jag. Men jag tror vi får veta sanningen och svaret. Jag ger henne nämligen 1 poäng och 2 sekunder. Varsågod. Hon hade försvunnit en höstdag utan Men det ville se inte värre eller bättre, hur man nu vill se det, än att de hade dragit om busslinjerna som gick utanför huset där jag bodde på den långa tid då jag inte hade trakterat trottoaren på den samma. Jag hamnar in hel här. Ja, det är ju alltså. Alltså, den där meningen, den tycker jag... Ja, det var... Den kommer gå till på minutens historia. Ja, det här med trakterat denna samma... Alltså, vilken syntax. Vilken syntax. Det bra, ja, som man... författare böjer jag mig i avund. Mm. Och nu gör hon det. Pia Johansson. Ja, jag tryck... Och nu måste vi dessvärre hålla ridån i dagens omgång av på minuten. Det har blivit dags överdomare Bibi att avslöja poängställningen. Grattis, Hans Rosenfeldt! Hans Rosenfeldt! Hans Rosenfeldt! Hans Rosenfeldt! Hans Rosenfeldt! Nej, det är inte sant! Fusk och bedrägeri! Helikoptern hovrar in över det här islandskapet. Ja, Pia. Hovrar? Ja. Okej. Ja, David. Kul att få lära sig något nytt. En poäng och spel, ja. Som jag kände kunde förvirra lyssnarna. Jag hörde att det var en svenska lärare som var här förra gången och var så glad att att hon hade lärt sig nya saker av dig. Ja, ordning och reda i det svenska språket. Hon är död nu. Ibland blir det för mycket kunskap på en gång. Hon dog av tristess.